kärlek, ett spel vi kan spela. För de som tror på det finns det en. Men inte solidaritet får dagen att leva. Ja, men jag tror de flesta kan det, alltså... Ja, och i alla fall så känner man ju igen den, absolut. Alla har hört den här låten. En engelsk låt. Jag kan inte... Där har jag inga åtal och inga svett. Den har inte legat på Svensktoppen. Nej, helt klart. Den har jag inte gjort. Inte, jag kanske vill kolla på låt. Nej. Nej, jag tror han gjorde en version av den här, men nej. Men i alla fall, Hans kommer att spela solo på sitt fina instrument här, så pass på. One for the money, two for the show. Freeze down right now, go cat go. But don't you step on my blues with shoes. Well, you can do anything when I go for my blues with shoes. You can knock me down, step on my face, send my name all over the place. Do anything that you want to do. But oh, honey, lay off them shoes. So don't you step on my blues with shoes. Well, you can do anything when they all on my blues with shoes. Go in your horse. Do anything that you want to do. But honey, lay down on them shoes. And don't you step on my blues with shoes. Well, you can do anything when they all on my blues with shoes. What is it? Hey, good for him. That's a rock for the money, yeah. Two for the show. Face down right now, go, go, go. But don't you step on my blues with shoes. Well, you can do anything when they all go my blues with shoes. Blue, blue, blues with shoes. Blue, blue, blues with shoes. Blue, blue, blues with shoes, baby. Blue, blue, blues with shoes. Well, you can do anything when they all go my blues with shoes. Frågan är om Sven-Ingvars har egentligen sin storhetstid nu? Ja. Ja, det är inte omöjligt att... Eller nyrensans i det. Han är väldigt duktig. Jätte. Tycker det är fantastiskt. De har gjort ungefär 100 miljoner låtar. Och vi kan inte ta alla de här ikväll. Men hälften. Men vi ska ha några snuttar. Ja. Ett antal snuttar, och den har vi på sidan 2, tror jag. Tvärv, som du säger. Tvärv, sidan. Vad säger du någonstans? Inte denna sidan snuttar, utan jag vet inte hur det är på den sidan. Är det om det
Västerboa som, då måste jag säga, knäppar sig den två. Ja, precis. Det var väl klart för oss. Nu fattar alla. Så du menar att ni pratar med grannar här? Ja, jag tror om att de har blivit lite åt rikssvenska faktiskt. Ja, ni är så fina i kanten. Ni kan till och med prata med Ja, lite så här. Nej, det är inte det. Jag tror fan att vi förstår fullständigt vad som sägs på den ena sidan och andra sidan Strömbergshyttan. Jag tror vi förstår varandra. Jag tror det med. Men ska vi prata eller sjunga? Nej, jag säger som jag inte. Och det är där. No. Har han spelat den eller? Ja.
Ja, vad bra. Ja, ja. Jag har inte spelat padel, har du Hans? Nej. Nej, jag har inte heller spelat padel än. Men någon gång kanske? Nej, nej, jag menar. Se, jag vet inte något till. Nej. Ja, men jag hörde om en ny sport som heter paddelpadel. Paddelpadel? Ja. Paddlar kan jag nog spela padel samtidigt. Ja, jag tar mig med på den nivån. Men sidan 3 nu, kära vänner. Alltså, och sånt i livet som vi... Nu har jag ändå... Jag har skrivit här att det är Anita Lindblom. Jag står där, vi frågar alltid, vem har gjort denna? Men nu tänkte jag, nu ska jag veta att det är Anita Lindblom. Ja. Och jag läste att hon har spelat mycket revy. Ja, absolut. Ja, bra. Kardemumma. Kardemumma. En riktig mångsidig kvinna, säger jag. Det var hon som var gift med Bosse Högberg också. Ja. Det skulle jag som film om dem ju. Men den blev väl inte riktigt av då, för den kom precis där när pandemin började. Och det var ju Ola Rapace som skulle spela på Bosse Högberg. Och du kunde alltså... Och jag skulle spela Anita Lindblom! Vad fan, har du ingen fråga? Ja! Ja, jag menar väl det. Ja, det skulle du fan... Alltså, ärligt talat, Erika. Ja. Ja. Men så är det. Jag ska spela mot Ola Rapace i den filmen. Det kommer bli en succé. Jag ser det framför mig. Ja. Jag kan också se det framför mig. Ola Rapace är ju inte helt fel liksom. Man kan ju tänka sig lite vad man får göra där då när man ska spela. Nej, om det skulle vara någon sån där bivåg eller bara hålla en sladd eller någonting, kan inte jag få vara med och slå på det här? Skulle du så gärna vilja vara med den sidan då? Ja, men du kan väl vara en utav dem som har boxats med? Ja, det är möjligt. Och gud vad stryk det skulle vara. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket falsk kring ordet här. Den man förlorar vinner en annan, så håll i vännen som du har kär. Han kom om våren som en vårvind, min kärlek fick han och allt han tog. Men sen kom hösten och den kärlek, hans ord var evig, bara dog. Ja, sånt är livet, sånt är livet, så mycket falskt det borde här. Den man förlorar vinner en annan, så håll i vännen som du har kär. Han fick en annan och jag har sett dem, han verkar lycklig och hon är ung. Jag vet inte, jag har sån annars. Det jag har lärt mig, det är just detta. När hjärtat svider så sjung jag sjung. Och så tar vi lite handklappning på refrängen här allesammans. För sånt är livet, sånt är livet, så mycket falskhet borde här. Den man förlorar vinner en annan, så håll i vännen som du har kär. Och livet fattigt utan kärlek, jag fick en annan som har mig kär. Hans gamla mamma, hon har fått korgen, hon undrar säkert vem jag är. Ja, sånt är livet, sånt är livet, så mycket falskhet borde här. Den man förlorar vinner en annan, så håll i vännen som du har kär. Kär, som du har kär.
Låtar från livet gillar ju vi också. Ja, det gillar jag. Ja. Det här blev en låt från livet. Ja, precis. Det är många som är där. Och den här, ja, hittade sig till männen i publiken, eller hur tänker vi? Nej, jag tror du till de flesta män var man än är någonstans. Ja. Och de i publiken. Det är en vals i alla fall, om man vill dansa. Och den här gjordes ju, den här versionen, den finns ju en engelsk med, va? Ja, tror jag. Men den här versionen gjordes av Hans Rådberg, och den är på sidan 3. På sidan 3. Och den heter Det är inte lätt att vara ödmjuk. Och det kan ju vara lite så för var och en av oss kanske. Har du mer att säga om det, eller ska vi spela? Ja, vi spelar. Vi spelar. Jag tog mig från New Orleans och upp då. Först här, från Pommantor och sen upp till New Orleans.
och sen via Memphis. Vi gick inte på havet. Nej, det gjorde jag inte, men nästan. Men vad som var roligt med den resan var så att jag steg på tåget här nere och sen gick jag inte ut under tak en enda gång förrän jag står på Nashville, eller på New Orleans flygplats. Då var jag ute under tak igen och med bar himmel. Så det går faktiskt att ta sig från Hammarby ganska långt i världen. Ja. Och Lesso. Ja. Men Lesso vill man ju aldrig åka ifrån. Så... Nej, jag vet inte. Det är en insklämd. Så var det. Men mina något skvala språkkunskaper, eftersom man bara kan romersaga engelska, så tog jag mig från och ända dit. Och jag fick mat varenda dag, jag fick någonting gott att dricka varje dag, och det begrep inte då vad jag sa. Men nu ska du sjunga engelska. Ja. Och då kör vi. Ja. Goodbye, Joe. Mer än gång, me och mig. Mer än gång. Oh.